Tjena Erik, ja. Vad gör du just nu? Jag har lite fikat. Ja, som är vid? Tisdagar. Halv tio. Ja, det är tisdag, ja. Och har du just den inför bröd? Det är... Vad tror du jag? Färsklimpa. Färsklimpa, ja. Ja, just det, det är tisdagar som du alltid har... Fikat. Ja, då har vi alltså ett färsk bröd. Som vi ser, han tar kniven. Han skär, ja. Oj, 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 han är nästan igenom. Och där nådde han botten. För att inte folk ska äta de tjocka kanterna, utan äter de lagom, ja. Och här ser vi då några nyfärska brödskivor. Ser ut så här, någon som vill smaka. Så kan vi titta på dagens matsedel. Idag har vi tisdag, va? Fiskgratäng. Och kokt potatis. Och resten av veckan, ja. Eller hur? Jo. Ja. Ja, det var inte halt idag. Ja, sådär. Sådär, ja. Mm. Ja. Ja, just det. Så snart vi är halv tio så sitter vi här. Ja, ja. Vi är ju då till tittarna så länge då. Hejdå. Önskar dem trevlig... Dag. Dag. Ja, och var glad. Och ber om de dricker kaffe också. Ja, dricker kaffe. Ja, det är kaffe med, får du säga till dem. Det är kaffe till dem. Ja, och värm och se snön. Nu kan du visa här lite. Ja, det kan du visa här. Titta här, vintern. Här har vi då. Och på somrarna brukar vi ju sitta där. Där ute. Ja, där. Ja. Men inte nu. Nej, inte nu. Nej. Ja, det är ganska vitt nu. Ja. Det är vi stora stanen på sig. Ja, ja. Vi återkommer. Hej då.